Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video ska jag göra ett smoky cat eye med eyeliner. Det är så långt jag har tänkt och jag har tagit fram produkter så att jag inte har att välja på så mycket. Utan att det bara är att köra igång. Om ni tycker om den här videon får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Jag kommer länka till alla produkter som jag använder nere i beskrivningen. Och då använder jag reklamlänkar. Vilket innebär att jag tjänar några kronor varje gång med att handla med dem. Det kostar er ingenting extra men det hjälper mig väldigt mycket. Så jag uppskattar om ni har dem i åtanke när ni hoppar på nätet. Först har jag preppat huden med min Cetaphil Facial Moisturizer. Och sen kommer vi gå in med primer. Vilket idag blir Born to Glow från NYX och Smashbox Photo Finish. Efter det kommer jag göra min bas och jag kommer använda Bourjois Healthy Mix Serum Foundation, NARS Radiant Creamy Concealer och Too Faced Peach Perfect Powder löspuder. Sen har jag faktiskt plockat fram mitt Anastasia Contour Kit. Det här har jag inte använt på väldigt, väldigt länge. Men jag använder det ju religiöst när jag väl använder det. Som ni ser är den här färgen som funkar allra bäst på mig. Den kör vi som contour. Och sen kommer vi lägga någon annan bronzer tror jag. Sen gör vi så här att vi går in med de här två på sidorna där. De brukar vara ganska mycket pigment i så vi är lite försiktiga. Sen vill jag ha lite lyster så att jag går in med min beauty bronzer. En liten sväng ovanpå bara. Jag toppar med Luminoso från Milani. Sen avslutar jag med highlighter i form av Wet n Wild's Mega Glow Highlighting Powder. Sen smäller vi på bryn och jag kommer göra dem med min NYX Control Freak och min Feather Brow Pen från Barium. Så medan vi väntar lite på att medan vi väntar på att ögonbrynsgelén ska torka till lite grann så går jag in med min Painterly Paint Pot som jag ska ha som ögonskuggsbas idag. Och jag vet att det kommer bli ganska utdraget ut hit så att jag drar ut den lite extra. Just to be sure, för att jag tänker mig ett sotigt cat eye. Och nu tänker ni, men gud Kajsa, varför gör du inte ögonen först idag då? Och det är helt enkelt bara för att jag inte känner för det. Och jag förstår riskerna. Men jag är villig att ta dem idag. Det känns som att det kan vara värt idag. Tror den inte, men kanske. Och så fyller vi i våra små bryn. Borstar vi ut dem igen. Nu har vi våran bas klar och det är dags att smita in i ögonen. Idag kommer jag använda min Natasha Denona Glam Palette. Om jag kommer ihåg rätt så var det inte jättemycket fallout med den här paletten. Jag vet inte om jag kommer ihåg rätt eller inte. Men det märker vi snart. Vi börjar med en sneskuren tror jag.
Och så tar vi den mörka som heter Lashline. Den. Och den kommer jag göra en ganska tjock eyeliner med. Sen går vi in med en liten fluffig pensel ovanpå och tar färgen som heter Blend. Och den kommer vi göra precis det med. Vi kommer lägga den ovanpå och börja blanda ut. Sen tar vi färgen som heter Smoke, som är en liten mellanfärg där kan man säga. Och lägger precis emellan de två. Sen tar vi en fluffig pensel utan någonting på och bara går över kanten här. Sen tar jag en ännu större fluffig pensel och den färgen som är här uppe som heter Transition. Och kommer lägga den på resten av locket. Sen har vi liksom basen och då är det bara att fortsätta gå in, förstärka, skugga, förstärka, skugga. Lite där man känner att det behövs tills man är nöjd. Efter det kommer jag lägga skuggan som heter Center Eyelid här nere. Över locket. Sen tar vi en svart eyeliner och gör en vanlig, lite större vinge. Sen ska vi ha lite ögonskugga på inre ögonvrån. I inre ögonvrån. Och under brynbenet. Nu ska vi se vart jag har min lilla pensel. Sen ska vi lägga lite av Smoke på under fransraden. Sen tar jag på ett lager med mascara. Vi vill ha lite brun eyeliner. Och ett par fransar. Där är fransarna på, som gör en väldig skillnad tycker jag. Sen har vi läpparna och jag kommer gå in med mitt NYX Lip Lingerie i färgen Push Up. En riktig gammal godi. Sista steget blir lite setting spray och jag kör på Urban Decay's All Nighter. Det är lite matt idag. En lite mattare look. Och där har vi sminkningen klar. Jag tycker att den här blev väldigt, väldigt fin och hade lätt kunnat gå ut nu. Det här är ju en väldigt fin partysminkning tycker jag. Alltså det är ju kanske inget super vardagligt som man bara slänger på när man ska till jobbet. Men för en utekväll på stan så är det här klockrent. Chef's kiss. Vad tycker ni om den här sminkningen? Ni får jättegärna lämna en kommentar. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Om ni har det får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart.
Tusen tack för att ni tittade idag. Vi ses igen i nästa video. Hejdå!